Den tidigare presidenten Donald Trump förutspådde i sitt tal på lördagen att USA är inne på en farlig bana om inte något förändras snart. I am your warrior, I am your justice, and for those who have been wronged and betrayed, I am your retribution, I am your retribution. Jag kan inte låta this happen. Han säger att ondskefulla krafter gjort allt de kan för att stoppa honom tysta amerikanerna och förvandla landet till en socialistisk dumpningsplats för brottslingar och radikaler och att landet är på väg att bli en smutsig kommunistisk mardröm. Han jämförde det med en sista strid. Trump framhöll sin tidigare politik och jämförde den med den nuvarande administrationens. Han säger att om han återvänder till Vita huset kommer han att återkalla president Bidens verkställande order om att installera marxistiskt mångfald, rättvisa och inkludering i federala organ. Uppmana kongressen att skapa en fond för ersättning till amerikaner som diskrimineras av Bidens politik och förbjuda all rasdiskriminering från regeringens sida. Trump hänvisar till Bidens nyligen utfärdade dekret för att främja så kallad rasmässig jämlikhet och stöd till missgynnade samhällen. Trump säger att om han blir vald kommer han att fullständigt utplåna den djupa staten, avskeda icke valda byråkrater och skuggstyrkor som använder rättsväsendet som vapen. Han talade om fred genom styrka och påpekade att inga nya krig startades under hans presidentskap och upprepade sin övertygelse om att Rysslands invasion av Ukraina inte skulle ha ägt rum om han fortfarande hade suttit vid makten. Han tillade att han är en personlighetstyp som kan förhindra att det tredje världskriget bryter ut. Trump sa att han planerar att angripa gäng och drogkarteller och öka antalet gränspoliser och utvisningsagenter om han vinner valet 2024. Han svor på att stå stark trots upprepade utredningar och lovade att fortsätta presidentvalskampanjen 2024 även om han skulle bli åtalad för brott. Higher higher, crazier crazier. Trump avslutade med att lova att fullfölja visionen “Make America Great Again”.